Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi öppna en ny limited edition box ifrån Lookfantastic. Och den här gången så är det Lookfantastic som har gått ihop med märket Ren, eller Ren, eller vad man säger. Det är i alla fall ett clean skincare märket med Ren som är jättepopulärt. Jag frågade er när den här släpptes om ni bara, är ni excited? Och det var ni onekligen. Tydligen är det Ren ett väldigt, väldigt stort märke som många tycker om. Och jag har aldrig testat någonting från Ren, tror jag. Jag tror att jag har någon liten toner och någon liten kräm typ uppe i min hudvårdslåda, men överlag så tror inte jag har testat någonting. Så jag ser jättemycket fram emot att testa innehållet i den här lilla lådan. Men jag tänker helt enkelt att vi kör igång. Det här är alltså en limited edition box som Lookfantastic har. Jag har fått den hemskickad, men jag får inte betalt för att göra den här videon. Och de gör limited edition boxar ganska ofta, Lookfantastic, med alla möjliga roliga. Det har varit jättemycket roliga sista åren, alltså typ sista 12 månader. Det har varit MAC, det har varit Estée Lauder, det har varit med Erno Laszlo. Det har varit jättemånga roliga, och det här är då nästa på rad. Så let us open it. Jag har inte öppnat den än. Okej, so far so good. Vad ska jag göra den här? Vad tror ni? Nu ska vi se. Exciting. Okej, vi börjar med någonting lite mindre här då. Det första är, ja, älskar. Det här är från Ren Skincare. Det här är en Clean Screen Mineral SPF 30. Och det här är en nedmattande face sunscreen med både UVA och UVB skydd. Viktigt bra, riktigt bra. Och sedan så är det någonting som är PA och sen 3+. Jag vet inte vad det betyder. Men jag är skittaggad. Jag önskar att det här hade varit en av fullsizerna. Ni vet hur mycket jag har tjatat om hur viktigt solskydd är, och jag letar alltid efter ett nytt bra solskydd. Skitbra, den här är jag supertaggad på att testa. Kommer definitivt göra omedelbart. Nu tar vi någonting lite större. Det här är Rens Clean Skincare, deras Ever Calm Global Protection Day Cream. Och den här är tydligen för sensitive skin. Det är saker som, nu ska vi se här. Finns det på svenska? Ja, en fuktighetskräm för känslig och hud som motverkar känslan av obehag och förebygger framtida åldringar relaterat till känslighet. Fyller ut och ger glöd till huden. Det låter ju onekligen precis vad jag behöver. Jag är inte jättekänslig längre, men det här måste ju vara en full size, 50 ml. Älskar förpackningen, det verkar vara en airless pump. Det betyder alltså att när du trycker så trycker luften upp, så man kommer få ut allting i slutet. Älskar förpackningen, skitnice med en pump. I'm much excited. Den tror jag att jag kommer tycka mycket om. Sedan har vi här deras Perfect Canvas, Clean Jelly Oil Cleanser. Det här är alltså en rengöring som tar bort smink, SPF och andra saker som liksom ligger i huden. Skitbra, alltså första bästa steg 1. Älskar oljerengöringar. Ganska säker på att jag kommer tycka om den här. 100 ml, alltså också en full size. Så nice. Vad är det i den som är oljet? Då ska vi se. Den är en rik trefasformulation som man liksom först baserar in, tar lite vatten för att liksom emulera den och sen sköljer av. Svin nice. Passar för alla hudtyper. Den är vegansk. Och det är gjort för 100% recyclable plastic. I like it. Jag gillar det mycket faktiskt. Den där var jag också taggad på. Än så länge bara taggad. Vi tar något lite mindre. Det här är deras Overnight Recovery Balm. Också i deras sensitive. At night, melt balm with fingertips and gently massage on clean skin until... Undrar om det är som ett... vad ska man säga, typ som en nattkräm eller en nattmask. Ska vi se, vi brukar få en sån här liten broschyr med innehållet. Det fick vi inte den här gången, så jag kan inte läsa mer på det nu. Men det är alltså Overnight Recovery Balm. Jag kan inte säga så mycket mer om den än att det är den här känsliga då, så jag kan tänka mig att jag kommer tycka om den. Det är en sån här som jag har där uppe sedan tidigare. Det här är Ready Steady Glow Daily AHA Tonic ifrån Ren då. Och det här tror jag är lite liknande, innan jag säger någonting annat, lite liknande. Det är faktiskt lactic acid i den här och inte glycolic acid som det är i min vanliga glow tonic ifrån Pixi. Men det här känns ju jättebra, AHA lotion med lactic acid. I like it! Gud, jag har ju snart en full rutin här. Rengöring, dagkräm, någonting för natten, toner och solskydd. Jag la den på marken långt utav helvete bort. Som vanligt var det här nu. Ja, det här kommer bli sista då. Det är en ansiktsmask. Det här är en glycolic lactic Radiance Renewal Mask.
Och det här är en potent, vad betyder det? Potent, är det typ koncentrerad eller att det är mycket eller? A potent exfoliating mask formulated to renew the complexion, dramatically improve skin tone and radiance and reduce the appearance of fine lines. Den har glycolic acid, lactic acid, citric acid, tartaric acid. Det vet inte jag vad det är för någonting. Tartaric acid. Och så har den också extrakt utav passionsfrukt, granatäpple, ananas, citron, omega 3 och omega 7. Det låter nice. Det är alltså så att den ska ta bort döda hudceller för att ge en healthier complexion. I like it. Den här är jag taggad på. Gud, är det någonting? Jag slängde iväg tonen utav helvete, så den antar jag att jag inte var så sugen på. Jag är typ mest sugen på det här solskyddet, ärligt talat. Det ser skitbra ut. Det är för övrigt 10 ml, så det är ganska schysst. Den här skulle vara nice att slänga in i handväskan. Men annars, alltså, jag är taggad på allting. Är jag taggad på någonting mest? Jag är taggad på tonen som jag slängde iväg, och det har jag också. Den var inte jättestor, men jag har en till sån, det vet jag. Det har jag fått i någon box, eller... Åh, oh, den har rullat här till mina fötter. Vill ni se den igen? Åh! Jag har fått den i någon box eller julkalender eller så, tror jag. Men den här är jag nog mest taggad utav allihopa. Det är alltså Perfect Canvas Clean Jelly Oil Cleanser. Jag tror att jag kommer tycka om den här riktigt bra. Och masken och solskyddet. Och den och krämen. Och åh! Det här var en jättebra. Om jag får ha någon åsikt på själva boxen i sitt hela, så hade jag önskat att det här var också i stor storlek, sunscreenet. Så att man verkligen hinner testa den ordentligt. Men jag tyckte att det här var en jättebra box. Kul med limited edition box, och jag tycker det är någonting utav det mest stabila Look Fantastic gör. Jag brukar dela på min Instagram när limited edition boxarna släpps, för att de brukar vara slutsålda lagom tills jag får hem boxarna, för att de är så extremt populära. Men jag hoppas i alla fall att ni tyckte att den här var rolig. Har ni några åsikter utav märket Ren, eller Ren, jag vet inte hur man säger det, så lämna gärna ett liten kommentar här nere, så skulle jag bli jätteglad, för att jag vill gärna ha mera åsikter. Det är någon som är extra bra, någon som jag ska hålla mig borta ifrån. Så kul. Tack så jättemycket för att ni hängde med det här. Hoppas att ni får en jättetrevlig helg, och sen syns vi igen i nästa video. Hejdå.